höstas gjorde Uffe Larsson en intervju med Björn Borg i Söndagsöppet. Och i säsongens sista Söndagsöppet special är det just den intervjun vi ska få se. Denna gång i en oklippt version. Välkomna till det sista av Söndagsöppet special. I kväll så ska vi visa min Pulsen-intervju med Björn Borg. Och när vi gjorde den, när vi spelade in den, så blev den väldigt lång. Och när vi sände den första gången så klippte vi ner den då för att den skulle få plats i programmet. Men nu så tänkte vi visa nästan hela intervjun i alla fall. Så kära tittare, håll till godo. Här kommer nu från höstas Pulsen med Björn Borg. Mina damer och herrar, Björn Borg! Välkommen hit! Tackar Ulf. Igår var det ju Björn Borg-dagen. Ja, det var det. Och det gick väldigt bra faktiskt. Gjorde det? Och innan vi börjar, jag vill bara tacka alla idrottskillar som ställde upp igår i Södertälje. Det var väldigt lyckat och speciellt för mig var en jättedag. Det kan hon få en applåd för, tycker jag. Ja, det tycker jag. Tack och... Det var ju Södertälje som det började allting då en gång. Vi måste ju börja någonstans. Så ska vi börja från början. Och det var ju så att din pappa Rune var en hejare på bordtennis. Stämmer. Och vann en tävling. Och så var det ett prisbord med ett kastspö bland annat och ett tennisracket. Och det är ungefär ett sånt här tror jag vi har. Ungefär ett sånt här tror jag såg ut någonting, ja, sånt har vi fått reda. Det stämmer ganska bra faktiskt. Jag vet inte, är det bra stränga? Ja, det är bra stränga. Fortfarande bra stränga. Men först tog han ju kastspöet. Ja, det gjorde han. Det var så här att jag kommer ihåg det. Han spelade en lokal tävling där i Södertälje. Och han lyckades vinna tävlingen och första pris då fick han välja en massa priser, låg på ett bord så här. Och så var det ett kaspe eller ett sånt här tennisrack. Och så gick han fram, för han visste, han tittade på mig, han visste att jag ville ha ett sånt här tennisracket. Så han gick fram till det här bordet och så tog han upp kaspet. Så han kände så här lite och sen tittade han på mig och sen kände han på mig, så stod han och kastade så här och skojade lite med mig så här. Och han såg att jag blev väldigt ledsen då. Men i alla fall till slut så landade han ner kaspet, så tog han upp tennisracketen. Och så gick han fram till mig och sa, här har du. Och det blev jag väldigt glad. Och dagen efter då, så då sprang du ner och skulle börja med nybörjarkurser, men det var fulltecknat. Ja, det var så att jag hade en del kompisar som spelade då. Jag var ungefär vid 8-årsåldern. Då var en del kompisar till mig som hade redan satt igång och spelat tennis. Jag följde med pappa och spelade mycket bordtennis. Och nästa dag då så var jag nere med en av mina kompisar och spelade just med racketen som pappa vann. Och sen dess så tillbringade jag hela somrarna uppe i badparken i Södertälje. Och garagedun. Och garagedun får vi inte glömma. Nej. Där stod jag och lekte liksom att jag var med och spelade Davis Cup och Wimbledon och allt möjligt. Vi ska nu i alla fall, åren gick och du blev ett tennislöfte vid unga år. Och vi ska nu ta och titta på det första vi har från arkivet med dig, kommer här. Då blev Hälsingefinalen desto mer underhållande. Den spelades mellan 14-årige Björn Borg från Södertälje. Han är den yngste kanfinalisten genom tiderna. Och det är han som servar i detta avgörande game. Ställningen är 15-30. Och i game leder Magnus Fält på bortre sidan av nätet med 5-3. Jag skulle nog vilja påstå att den 14-åring som spelar för Salk här i Stockholm är det största löfte svensk tennis har fått fram sedan Janne Lundqvist presenterade sig för ett 15-tal år sedan. Björn spelar tufft och rakt på. Inga krusiduller. Han är utrustad med en bra serv och ett bra fotarbete och verkar stark i kroppen. Hans bäcken, som han ofta slår med två händer, är snärtig och lagom toppad. Nu förlorade visserligen Björn den här matchen, men han hann ändå att visa att han är ett stort löfte, att han framförallt har det rätta psyket. Björn, vad förlorade du den här finalen på? Han var mycket starkare och sen hade jag spelat mot en kille igår, Mikael Stig. Och då var jag trött i benen, det var en hård match. Fötterna, hur känns det i dem? Jag har ont i dem. Det är svårt med det här golvet. Ja. Hur gammal är du? 14 år. Hur länge har du spelat tennis? 5 år. Spelar du mycket? Ja, 9 timmar i veckan.
Och i övrigt? Ishockey spelar jag också. Hur mycket då? De dagar jag är ledig. Kommer du att satsa på tennisen? Ja. Vad siktar du på? Ja. Davis Cup. Lycka till. Tack. Det här året då så vann du ju inte, utan en kille som hette... Tror han hette Magnus Fält. Ja, alldeles riktigt. Magnus Fält hette han. Han som vann. Men året efter, 71. 71 vann jag i då, finalen. Ja, och då såg du ut så här. Björn Borg vann det första setet med 6-3. Och där slår han in matchbollen. Och han vinner matchen med 6-3, 6-3. Och Björn Borg, yngste kanvinnaren genom tiderna, 15 år, som här får mottaga priset ur hans majestät konungens hand. Han sa så här efter matchen om sin motståndare Jan-Erik Palm. Ja, han spelade mycket dåligt för han slog ut så mycket. Men jag tycker att han spelade rätt bra. Allting klaffade? Ja, det kan man säga. Utom andra serven. Då fick jag för dålig längd på den. Då gick han runt och slog ner den. Vilket är det bästa slag? Det är backen. Och den slår du? Med två händer. Mycket, mycket toppar och vinklar. Ja. Var det här den svåraste matchen? Nej, det var mot Rolf Norberg. Då vann jag med 2-1 i set. Och sedan mot Håkan Stenbeck var det hårt också. Blir du nervös? Nej, jag blir aldrig nervös. Hela tiden stort självförtroende. Ja. Det... Självförtroende hade du redan då? Ja, det var rätt kul att se det här. För det var efter just den finalen mot Palm då. Det var första gången jag träffade Lennart Berlin. Ja. Kungliga tennishallen. Ja. Jag träffade vår dåvarande kung då. Ja. Men det var första gången jag träffade Berlin. Och än idag kommer jag så väl ihåg det. För året innan då hade jag förlorat finalen. Och kungens kanna just på den tiden. Det var en stor tävling att vinna. Mm. Nej. Nu är det då så här att vi ska ta frågan för som 11-åring va? Som 11-åring så vann du din första turnering. Mm. Kommer du ihåg vad det var? Jaha, som 11-åring? Ja. Min första turnering? Ja. I tennis alltså? Ja, inte ishockey, för det var du bra på också. Jag tror att det var ett DM faktiskt. Det stämmer. Ett distriktsmästerskap. Sörmländska distriktsmästerskapen. Ja, alldeles riktigt. Ja, då. Men självförtroendet, det har jag alltid haft. Alltså. Och det har varit ett starkt vapen för dig. Och lugnt humör. Ja, i alla fall viljan. Ja. Den har jag alltid haft. Ja. Och även på den tiden när man såg de här bilderna. Jag ville bli bäst. Ja. Viljan har alltid funnits. I alla fall göra sitt bästa. Spelar ingen roll vad man gjorde. Så satsa i alla fall till 100%. Försökte göra sitt bästa. Mm. Och självförtroende får man om det går bra helt enkelt. Men jag tror det här envisheten och viljan att vilja bli bra helt enkelt. Det var, tror jag, de starka sidorna hos mig. Men man pratade mycket om att du, Björn, var ju alltså en gentleman på banan och sådär. Man märkte aldrig att du blev förbannad. Men du var avstängd 6 månader när du var 11 år och sånt där. Ja, det stämmer. I Södertälje så uppförde jag mig otroligt illa på banan på Södertälje tennisklubb. Så de var tvungna att stänga av mig i 6 månader. Så mina föräldrar låste in racketen. Och klubben sa så här, vi ses om 6 månader. Så jag fick inte visa mig där uppe på 6 månader. Och sen när jag kom tillbaks efter 6 månader så sen öppnade inte jag munnen faktiskt. Så jag tror det var en bra läxa som jag fick. Ja. Om vi ska säga några ord om Percy Rosberg. För det var han som... upptäckte dig på något sätt när han var ute på letade talanger. Ja, det stämmer. Ett år så kom han ner till Södertälje då, tennisklubb, och han reste runt om i Sverige, och då skulle han spela med de bästa juniorerna, pojkar eller flickor från just Södertälje. Mm. Och jag var inte en av dem. Men så blev en kille blev sjuk helt enkelt, så han kunde inte vara med just den här dagen. Mm. Så då sa de till mig att okej, nu kan du hoppa in och spela istället för den här killen, och jag blev jätteglad. Mm. För Percy Rosberg kom ner till Södertälje, Davis Cup-tränare och en
otroligt, vår skickligaste tränare då i Sverige. Va? Mm. Så jag fick spela med Persio och det gick väldigt bra. Mm. Och efter den, jag tror vi spelade en timme ungefär, en halvtimme, timme, så sa Persio till mig att du kanske framöver ska flytta över till, eller flytta till en annan klubb. Mm. Kanske komma till en klubb i Stockholm, typ Salk, som jag gick senare till då. Mm. Och ja, det var Persio som upptäckte mig och han gav mig det förslaget då att flytta över till en klubb i Stockholm och spela med bättre juniorer, bättre pojkar helt enkelt. Mm. Och det gjorde jag också. Mm. Sen var det också så här att jag minns det eftersom vi är lika gamla, så fick ju du slutade i skolan helt enkelt, i nian. Du slutade mycket tidigare än vi andra, om man säger så. Och, men det var inte för att du skulle kunna ägna dig åt tennisen då helt och hållet. Så, men det gick inte heller så där direkt fläckfritt från dem. För de ville, skolan sa att du inte skulle sluta egentligen. Ja, det var så här. Jag gick ut nian, men sista året var jag ute och reste så mycket. Va? Ja. Så jag var tvungen att ta ledigt ganska mycket från skolan. Ja. Så vissa, jag kommer ihåg vissa av mina ämnen så fick jag göra när jag kom hem och fick slutbetyget. Så jag gick ut, men det som du säger, att ett tag så ville de absolut inte att jag skulle ta så mycket ledigt som möjligt. Nej. Men sen var de snälla nog och gav mig ledigt, för det var Davis Cup och det var en massa andra viktiga tävlingar som jag tack vare att de gav mig ledigt som jag kunde ställa upp och spela i. Och så stod det också då i en del tidningar så att du inte hade några betyg när du gick ut, men du fick ju 4,1 i snitt. Ja, det fick jag. Det hade jag med, fast omvänt, 1,4. Det gick inget bra. Ja. Okej, du skulle i alla fall ut i den stora vida världen. Och där någonstans vid den tidpunkten befinner vi oss när det här visas. Det är ju många detaljer som ska funka för att man ska kunna hävda sig i världseliten. Men vi kanske inte här ska prata så mycket om dina bra sidor, för de är många, det vet vi. Men dina sämre sidor, vad är det du framförallt vill förbättra? Ja, det är väl volleyn. Den måste man ha när man spela på snabb underlag. Man måste gå fram på net både på första handen, så blir man tvungen att spela volley. Men jag har ju tränat upp bollen i Amerika, men den kan bli bättre. Och sen serven kan bli lite bättre också, tror jag. Har du en känsla av att du emellanåt är lite kort i rocken när det gäller overhead-spelet? Ja, inte så mycket. Kanske lite. Ska vi titta framåt lite grann? Vad har du för planer? Ja, nu den 30 oktober åker jag till Göteborg och spelar en proffsturnering där. Sen efter det åker jag till Stockholm. Spelar Stockholm Open den 5 november. Och sen blir det Miami, Orange Bowl den 15 december. Och jag är där till den 21 januari. Det har också ryktats om en Australien-turné. Ja, just det. Den skulle egentligen bli den 15 november, men det blir förmodligen ingenting av med det, bara för att de inte har fått svar från Australien. Är du rädd för att det kan bli ensamt att vara ute och tävla så här mycket som du onekligen tvingas till för att hänga med? Ja, det är klart. Man kan bli ensam, men det gör ingenting, för jag tycker om det så mycket. Har du någonsin ångrat att du avbröt dina studier i plugget? Nej. Det tycker jag var bara bra. Är du nöjd med dina studier på tennisplan? Ja, mycket nöjd är. Är du medveten om att det kan bli stora pengar så småningom om du lyckas bra? Ja, just det. Det kan det bli. Men jag får inte ta emot pengar nu, så man måste vara 18 år. Och då kanske jag får ta emot pengar. De pengar som du spelar in idag, vart går de någonstans? De går till förbundet. Svenska Tennis. Svenska Tennisförbundet. Någonstans efter det här, året någonting efter det här, hösten 73, så spelar du din första stora final i San Francisco. Vem var det du mötte? Roy Emerson. Ja, Roy Emerson! Det var han som survade så här, va? Ja, precis. Det stämmer. Ja, han survade så här. Ja. Ja. Men du, ärligt talat, nu tog ju Bengt upp det lite grann, men var du inte skraj då? Bara åka rätt ut i vida världen. Du var ju bara 16 bast. Nej, jag tycker det var inte skraj. För innan jag åkte ut, det här var att det var alltid någon med en hela tiden. Va? Så det var inte liksom att jag åkte själv. Nej, jag satt mig själv på planet eller åkte typ som vi gjorde junior med buss runt om i Europa. Va? Men jag tycker det var roligt att komma ut runt om i världen och få spela. Va? Mm. Och sen speciellt som
som jag var då i den åldern så hade det gått så himla bra. Jag hade spelat bra och vunnit mycket i junioråldern. Så allting, det såg ju så positivt ut också. För det var ju, jag menar, det var ju jätteprogram här som du radade upp då inför honom. Det var alla turneringar du skulle spela. Mm. Så och det tycker jag bara var kul, för då fick jag spela de stora tävlingarna. Mm. Upp till det året då hade jag ju spelat mycket i juniortävlingar. Mm. Men sen fick jag ta det här steget upp och spela med de stora då, typ seniorerna helt enkelt. Mm. Och även om jag fick mycket stryk i början, men i alla fall att få stå på andra sidan mot en senior i världseliten, det var nog speciellt extra. Mm. 1972 så satt du med dina föräldrar på en restaurang i Båstad. Det var Davis Cup. Ni skulle möta Nya Zeeland. Och instövla grabbarna i laget, alltså Davis Cup-laget från Nya Zeeland kommer in, pekar på dig, fnissar, pratar så här att den där lilla grabben ska vi möta. Mm. Och så. Bland dem var det den här Onne Perron som du sopar banan med i första matchen. Jag har inte sopat banan, men... Jo, men nästan i alla fall. Okay. Ja, vi måste ju överdriva lite. Nej, men alltså, du vann. Du slog honom i alla fall. Ja, det gjorde jag. Och han blev helt knäckt. Alltså. Ja. Lennart Bergelin berättade för mig att han mötte en kille på natten då som gick på en liten bygata och alldeles förstörde. Det var Onne Perron, alltså, som inte kunde förstå det här. Ja. Efter matchen så berättade de efter han förlorade mot mig. Så låste han låste in sig på rummet, så hade han sönder, tror jag, 10 racketar. Så klippte han sönder senorna i 10 racketar. Och sen låste han in sig på rummet. Uh-huh. Och där var han i tills han spelade dubben till dagen efter. Uh-huh. Men du, situationen var i alla fall så här att Lennart Bergelin hade då tagit ut dig. Mm. Och han trodde på dig. Lennart trodde på dig. Och en del tyckte väl att du kanske var lite väl lugn. Men han ville satsa på dig. Och de här... Det fanns ju alltid belackare då, va? Mm. Vad hade du för känsla då i magen när du skulle gå ut och spela mot Onne Perron? Ja, det började med att hela upp till... Jag tror vi spelade i maj månad mot Nya Zeeland i Båstad. Och från mars, april, då låg vi i Spanien och spelade till. Och jag hade den här känslan att jag kunde bli uttagen och spela. Och jag ville spela. Men det var en massa andra som hade chansen också. Så det var 2-3 spelare. Uh-huh. Men jag ville spela. Och uh-huh. Det var helt upp till Lennart att ta ut laget. Men i alla fall att jag gjorde bra resultat. Och sen beslutade Lennart att okej, han tar ut mig. Och det var direkt inte överraskning. Men jag var glad att jag blev uttagen. Uh-huh. Och sen gå in och spela. Jag hade ju allt att vinna och ingenting att förlora. Det var ju bara att gå in. Uh-huh. För egentligen skulle inte jag ha vunnit mina matcher mot Nya Zeeland. Uh-huh. Så... Jag kunde ju ändå, det var lite pirrande, och här står man då 1972 i Båstad, och jag har stått mot en garagedörr när jag var 8-9 år, och sen senare då, så här helt plötsligt står jag och spelar Davis Cup för Sverige. Det var ju min dröm. Ja. Och sen dessutom gick det bra då att slå den här världskillen då, som var rankad, jag tror han var rankad bland de 10 bästa just då, och få vinna. Så det för mig var jag var inte nervös direkt. Jag tror... Den här killen jag mötte var mer nervös än vad jag var. Men självklart, det är en mest underbar känsla du kan få och representera ditt land. Vi har, tyvärr, har vi faktiskt inga bilder mot matchen mot Onne Perron. Så de finns inte, tyvärr. Men däremot så ska vi visa hur det gick till när Sverige för första gången i tennishistorien vann Davis Cup 1975. Det var inte dåligt. Fin första serv. Och Björn har sin femte matchboll. Finalen och Sverige har för första gången tagit hem Davis Cup. Skön känsla. Ja, skön känsla. Det var lite mer folk på läktaren nu än mot Kungens kammare, tror jag. nej, men det där var den största upplevelsen i min tenniskarriär. Liksom, jämfört med Wimbledon och allting, men Davis Cup, det är något speciellt. Och sen det året, 75, var en otrolig känsla vi hade i laget. Och att
vinna. Det var ingen som trodde på att vi skulle vinna då. Och sen vinna på hemmaplan, spela då i Kungliga tennishallen just mot Tjeckoslovakien då, som de hette då. Och sen vinna hela Davis Cup, det var inte sant. Alltså, det var ingen som trodde på det. Under hela det här året 75, det var alltid Birger Andersson som fick avgöra. Bragd Birger. Ja. Han var ju otroligt duktig. Han gjorde spelade otroligt bra varenda match och han avgjorde femte matchen. Så på ett sätt var det lite kul att jag kunde avgöra just i finalen här, den matchen. Förutom du, det var Ove Bengt som var med. Och Birger Andersson, Rolf Nordberg och Kjell Johansson var med också. Precis. Det var ingen fråga till dig, frågade vad hette nätdomaren? Nej, jag skojar bara. Linjemannen. Han hette... Jag skojar bara. Tjeckoslovakien, du mötte ju här nu Jan Koders, va? Ja. Men vad hette deras andra singelspelare? Rebec. Ja! Giri! Ja. Giri! Då kommer man med lite svårare frågor. Ja, okej då. Vad hette hans kusin? Ja. Lennart Bergelin har vi pratat om lite grann och han betyder väldigt mycket för dig som tränare. Men i din bok också då, som återkommer lite till här, så har du skrivit att när du var ute och reste så var han en lillpappa för dig. Vad betyder han? Förutom tränaren Lennart? Han betyder, utan mina föräldrar och Lennart Bergelin så hade inte jag kommit så långt som jag gjorde inom tennisen. Han betydde otroligt mycket för mig och det var han som lärde mig. Han var rankad själv som bäst 9-10 världen flera år som tennisspelare. Mm. Och alla misstag som han gjorde under sin tenniskarriär, de såg han till så inte jag skulle göra samma misstag. Mm. Så han visste precis hur man skulle lägga upp tävlingar, träning, allting, kost, precis allting. Mm. Och den fördelen hade jag, för jag var den första tennisspelaren som hade en tränare med mig. Mm. Och det var Berlin. Mm. Året efter, ett par år senare, då hade alla tennisspelare typ coacher och tränare med sig. Mm. Men det var också en nackdel också att ha Lennart med sig. Alltså. För ibland när, till exempel, man var 17, 18, 19 år någonting. Ibland när kanske tjejer eller någonting kom upp och knackade på dörren så här. Lennart hade alltid rummet bredvid mig. Så han öppnade alltid dörren först. Och då stack de mig. Så det var mycket nackdel i det också. Så han tog hand om mig. Hur man skulle sköta sig och allting. Men det... Det är fel dörr, sa han. Ja, fel dörr. Ni får gå. Men Lennart, han... Nej, han är ett otroligt som människa faktiskt. Mm. Så. Nu ska vi komma in på... Det här med Wimbledon. Du vann ju 72 junior Wimbledon-mästerskapen, så att säga. Mm. Sen 73, då blev den här Beatles-hysterin. Mm. Där det stod bland annat i rubriken A Star is Born och sådana här rubriker och så. Och sen så 74 så blev du utslagen mot Ismael El... Shafei. Ja, just det. Ja. Alldeles riktigt. Ja. Och sen 75 så blev du utslagen i kvartsfinalen mot Arthur Ashe. Den fina tennisspelaren som tyvärr inte finns längre. Okej, kära tittare. Luta er bakåt nu. Och så ska ni få njuta av en idrottsbragd som aldrig mer någonsin kommer att skådas. Varsågod. Borg har matchboll igen. Den här gången har han tre stycken. Haft en förut. 40-0. Och matchen är slut. Björn Borg har vunnit och kastar upp racketen högt i luften och är alldeles gråtfärdig. Nastase har förlorat som en god man. Ta rakbäcken. För den är han säker på. Ta rakbäcken och Björn är världsmästare igen. En underbar match och en stor fighter. Den är Jimmy Connors. Går ut, Björn har vunnit och ligger på knä. Och har vunnit Wimbledon. Det tredje året i följd.
Ja, Björn spelade en andra serv som första serv. Och en lös retur ovanpå det. Och han vinner för fjärde gången i följd. Oj, jag tror inte att det är sant. Det var makalöst. Han har gjort det igen. Björn Borg, vår största idrottsman någonsin får väl säga. Och detta tror jag var det största ögonblicket i svensk idrottshistoria. När du ser det här igen då, väcker den här speciella minnen? Ja, det är... Det här kommer aldrig upprepas någon gång, eller hur? Nej, jag menar, inte av dig, men inte av någon annan heller. Nej, det är ett svårslaget rekord faktiskt. Ja. Men det är svårt att fatta idag liksom att... Hur man egentligen gjorde det. Alltså. Det är svårt nog att vinna en gång, men... Gå och vinna fem gånger, det... Jag vet inte, man måste ha lite tur med sig också, men... Mm. Okej, men det är inte bara tur, men... titta tillbaka på de här matcherna. Jag kommer ihåg matcherna också. Vad som... Den mentala sidan, det... Det är jobbiga matcher, va? Nu ser vi finalen här, men... Från första omgången och gå upp till finalen. Det var ju många matcher som jag egentligen förlorade, men lyckades vända och vinna helt enkelt, så... Och hela den mentala biten och hela de veckorna, vi spenderade en månad hela i London, jag och Lennart. Det är nog helt fantastiskt. Jag tror faktiskt att varenda människa i Sverige vet exakt vad han eller hon gjorde då, första gången du vann Wimbledon 76. Alltså. Ja, det är roligt, det är festligt när du säger, för det är många som även kommer fram idag och säger att... Ja, jag kommer ihåg när du spelade Wimbledon-final. Då satt vi i en stuga där, eller vi var på en båt där, eller vi satt med radion där. Så det är faktiskt sant. Nu är det ju så här, Björn, att du spelar ju fortfarande tennis. Mm. Du spelar ju veterantoren, eller seniortoren. Det är ingen pensionärstennis, det är frågan om, utan det är alltså... Det är ni gamla grabbar då som höll på den tiden då när det begav sig, så att säga, och spelar nu. Vad är det för typ? Att det är tennis, det förstår vi, men... Det är alltså inga uppvisningar heller, utan det är turneringar med prispenningar. Ja, och det började 1993 började med, tack vare Connors var det, som satte igång det här och började med det. Kallas Champion Tour, kallas det. För Tour, eller för Champions. Och 1993 så började jag med fyra tävlingar i Amerika. Och om man jämför 93 mot nästa år, 1997, kommer de ha 22 tävlingar runt om i världen. Herregud. På alla kontinenter. Mm. Och det har blivit otroligt populärt. Och det är Connors och det är McEnroe och det är jag. Och det är Gomez och Noah. Och det är hela det här gamla gänget. Eller är den generationen som vi spelar. För det är ju så här att publiken hellre vill se era matcher än de andra matcherna. För att det är lite mer... Ni är lite mer profiler om oss. De kommer dit och tittar. Det finns, jag tror, fler personligheter. Inte för att ta någonting ifrån tennisen idag. Men idag så är det en speciell stil. Stiltennisen idag, det är en kraftsport. Mm. Och det är många, många, många bra tennisspelare. Mm. Men det är kanske för få profiler idag jämfört med på den tiden som vi höll på att spela. Mm. Och jag tror därför människorna som kommer dit och tittar, de får se... Mera personligheter och kanske lite mer finess och mer poäng och mer bollduellar. Mm. Även om man ska inte jämföra till exempel seniortoren med den vanliga toren. Det är två skilda torer och jag tror det finns publik där ute runt om i världen och som vill se både och, för båda torerna. Och det tycker jag är bra och det tror jag är bra för tennisen också. Ska vi bara prata några ord också om de här killarna som vi... svenska tennisälskare också tycker väldigt mycket om, som Jimmy Connors till exempel. Hur är han? Connors är en
Om man tar nu på senare tid, nu, har vi, nu utanför banan, nu, liksom, vi hänger ihop allihopa. Det är en jättebra kille, men det är liksom, alla var lite, speciellt Connors och Macken, och vi var alltid lite så här små fiender. Mm. Men idag till exempel, då kan vi tre gå ut tillsammans, vi kan gå ut och käka, vi kan prata om ja, typ olika finaler och olika saker. Va? Så det som tycker jag är rätt festligt, det kunde vi inte göra tidigare. Va? Då var det alltid den här lilla konkurrensen mellan oss. Så men överlag, de flesta killarna, de är väldigt schyssta. Va? Mm. Det är inga sådana här som är tråkiga eller liksom man har någonting emot. Va? Det är alla ställer upp, alla är schyssta och vi tillbringar otroligt mycket tid tillsammans på just de här turneringarna vi spelar. En som vi minns väldigt mycket, det är ju Vitas Girolaitis då. Du och han, ni var ju väldigt tätt ihop. Och ni spelade alltså den mest berömda tennismatch som någonsin har spelats. Semifinalen 77 i Wimbledon alltså. Ja. De säger det att det är en av de bästa matcherna som spelats i Wimbledon. Ja. Det är semifinalen 77. Ja. Och efter den matchen, jag lyckades vinna i en hård femsetare då. Men i alla fall dagen efter, då var ju Vitas utslagen. Dagen efter så ringde han till mig och så sa han så här, vill du, för det var en dag att vila mellan att jag skulle spela final sen 77. Mm. Och då ställde han upp och tränade med mig dagen efter. Och då alla trodde inte det här var, de är inte kloka, för då hade vi stått på banan i 4-5 timmar. Och dagen efter står vi också på banan, men då står vi och tränar med varandra. Och sen den dagen så hängde vi ihop hela tiden. Och då liksom, vi tränade hela tiden under alla dessa år så höll vi på att träna. Mm. McEnroe, han var ju, eller är ju fortfarande en sån här liten buttergök, kanske på banan men inte utanför, eller? Nej, han blir lite smågalen när han går in på en tennisbana. Men i regel när vi spelar mot varandra, då jag tror vi, tack vare att vi hade respekt, han hade respekt för mig och jag hade respekt för honom. Det var väldigt sällan det hände någonting, förutom kanske några tillfällen. Men alltid, alla matcher vi spelade så var det ganska lugnt och han skötte sig ganska bra faktiskt. Vi ska nu se i alla fall när du, Björn, spelar finalen i Stockholm Open 1980 mot just John McEnroe. Björn har gått upp från 0-30 till 30-40. Matchboll. Håll! Ja, Björn Borg, en lycklig man, har vunnit Stockholm Open för första gången i sitt liv. En titel han har längtat efter i många år. Vi kan säga i varje fall ända sedan 1973, då han var så nära att vinna men förlorade för tiebreak mot Tom Gorman. Stockholm Open. När började det? När var första Stockholm Open? Ja, det var i 69 tror jag. Ja, då, visst var det. Och vad hette han som vann då? Pillage. Ja, där går det inte. Kasta kul. Ja, men som du säger, Stockholm Open, det var alltid, jag var i finalen i semifinalen, men lyckades aldrig vinna förutom då kom just det här året 80 mot McEnroe. Mm. Så, men det var också en tävling som jag hade svårt att vinna, Stockholm Open. Mm. Men du blev jätteglad när du vann. Ja, det blev jag. Det finns ett ordspråk som säger, som heter dansen kring guldkalven. Och det är ju så här att bakom varje stor artist eller idrottsman, eller artist, för du är ju en artist, sorts artist som har nöjt oss så många år. Så det finns alltid en svans, det finns alltid ryggdunkar, det finns alltid folk som ska sola sig glansen och sko sig och såna här saker. När upptäckte du, Björn, att det inte bara var tennisspelaren Björn Borg som var viktig för dem, utan också Björn Borg med möjligheter till andra saker. Mm. Hur kände du det här bara krypa? Det var väl efter jag slutade med tennisen helt enkelt. Det var och prövade typ ett flertal andra saker i mitt liv. Mm.
som både var positiva och negativa helt enkelt. Men just då kom jag ifrån tennisen, för tennisen har ju alltid ett program. Om du är idrottsman så har du ett program varje dag. Men just då kom jag in full med att det var mycket såna här människor som ville just hänga omkring och... Hur gjorde du för bra med dem då? Jag tror jag var lite självgod, att liksom jag litade mer på andra människor helt enkelt. Eller jag ville göra det, och jag tror jag gjorde det också. Eller rättare sagt, jag gjorde det. Va? För liksom, så gjorde jag inom tennisen. Jag litade på de killar eller de människor som runt tennisen som var inblandade. Och de hade alltid varit schyssta och alltid sagt, om det hade varit någonting, de hade sagt precis, så här gör vi, då blir det gjort på det sättet. Och sen när man kommer från tennisen ut i vardagen, i det normala livet om man ska säga så, så var det också människor, då tror jag att då överlåter jag den här min känsla och litade på för allt för många människor som jag inte skulle ha litat på helt enkelt. Det enda man lär sig av misstagen helt enkelt, och att, i alla fall sitta här idag, den man ska lita på, det är sig själv först och främst. Va? Och, 1982, 83-82, så blir hela tennisvärlden chockad. Alla teleprinter står stilla. Björn Borg ska sluta spela tennis. Varför skulle du sluta? Varför slutar du då att spela tennis? Nej, det var ju bara att det var inte roligt längre att spela tennis. Nej. Jag kommer ihåg året innan att det var inte roligt att gå ut och träna typ mina 4-5 timmar. Det var inte kul och spela tävlingar, och om jag förlorade då hade inte jag den här känslan att liksom jag hatar att förlora. Va? Det var precis som jag brydde mig helt enkelt. Och det var inte jag helt enkelt. Då sa du till Bengt Grive att jag ska aldrig mer gå in på en tennisbana, jag ska aldrig mer hålla ett tennisracket. Men 1991 då såg det ut så här. Björn Borg hyllades med applåder från de 7000 åskådarna när han gjorde comeback idag i Monte Carlo efter 8 år. Under inbollningen fick Borg ovationer varje gång han träffade bollen. Och när domaren startat matchen fick spanjoren Arese längst bort smaka på lite av gamle Borg. Som den passeringen. Och publiken fick se fler Borg-finesser. Här ska Borg närmast smasha. Den satt säkert. Men det fanns inget annat sätt att börja spela igen än att göra den här comebacken. Alltså hade det funnits veterantorn hade du börjat där då? Ja, det var det som var det roligaste. Jag ville tillbaka spela tennis helt enkelt. Och just under den tiden, 91 här, som vi såg bilder av. Så det fanns inget annat alternativ att börja. Det fanns ingen seriös seniortour eller någonting. Va? Och det var ändå kul att komma tillbaka och få spela tennis. Va? För det var skälet. Du ville tillbaka för att du skulle tycka att det var kul att börja igen spela. Precis. Ja. Och det var därför jag gjorde det helt enkelt. Komma tillbaka och spela. För att jag tycker det var roligt. Va? Ja. Och därför håller jag på fortfarande idag. För jag tycker det är kul att spela. Du är alltså en av världens absolut mest kända människor och sådär. Och jag menar, du om någon har blivit utsatt för det här med löpsedlar och rykten och skvaller och allt man har. Du och din familj har fått utstå mycket. Hur värjer man sig mot sånt där? Hur pallar man? Ja, jag kommer ihåg, det började ju redan 75 när jag flyttade till Monte Carlo. Jag var den första svensken inom idrott, va, som flyttade från Sverige. Och då var det ju typ att det var ju skattesmiter och hur kan du lämna ditt land och allting. Men sen efter några år efter, då var det ju lycka till alla andra, va, som flyttade. Men jag fick ta smällen först, och det är ingenting mer med det. Men då hade de alltid någon, jag tror i början alltid att någon att skriva om från början. Och då kan jag inte bara ha de här positiva människorna. Det måste alltid finnas några som kan vara på och skriva. Både positivt och negativt. Och det har absolut jag ingenting emot. Jag tror man får ta det så här. Så länge det skrivs som en i tidningarna
så är man fortfarande intressant och populär. Och man ska ändå vara stolt över att de fortfarande skriver om det. Att svenska folket vill läsa om det, tidningarna. Och att de vill följa det, vad som händer. Inte bara på tennisbanan, vad som händer även utanför tennisbanan. Vad händer med ditt liv och allting. Så länge de gör det ska man vara stolt över det. Men jag tror man, och sen blir man blir lite garvad i det hela, helt enkelt. Att det har skrivit så pass mycket så till slut så man bryr sig inte om det. Om det inte är såna här otroliga felaktiga uppgifter som skrivs då på löpsedlar och tidningar. Men annars så liksom det har varit så pass mycket så det, om man, idag så liksom man bryr sig alltid. Det kommer man alltid göra. Men inte på samma sätt som man gjorde i början när de skrev. Nej. Vi ska nu i alla fall få se ett bevis på hur du blir hyllad en gång för den stora idrottsman som det kommer här. Då ska vi göra så. Vi tar in en prisutdelare, en rutinerad prisutdelare. Det behövs. Ni behöver lite stöd. Han har tävlat mycket. Han har varit utomlands mycket. Ja, han är van vid tävlingar. Här kommer prisutdelaren. Välkommen! Mina damer och herrar, Björn Borg! Det visar hon verkligen tycker om dig. Och Börje Salmen har också fått standing ovation. Jo, vi såg ju Herreys här. Det här tar du aldrig. Herreys då, de vann ju. Ja. Och låten hette? Diggiloo Diggiloo. Ja, alldeles riktigt. Men, vad har Rickard Herrey för skostorlek? Nej, jag skojar. Ja, jag skojar. När man läser din bok, Björn, till 100% som den heter, så står det då också då ett kapitel om det här som hände med företaget och allt det där. Så står, kan man läsa så här att du säger då, att du skriver så här att här sitter jag med ett berg av skulder och det rörde sig om 100 miljoner och sånt där, va? Och då undrar jag så här, hade det inte varit bättre i det läget om Rune hade valt ett kastspöt? Ja, i och för sig. Men då hade det säkert blivit, jag kanske hade blivit världsmästare i casting eller fiske eller någonting. Då hade det hänt någonting där också, men nej, jag tror han gjorde det rätta beslutet. Han gjorde det rätta. Och det som har hänt, det har hänt. Och, men, det är ingenting vi ska gå in på. Nej. Läs boken, säger jag. Björn Borg, vi är jätteglada för att du ville komma hit och vi är jätteglada att du fortsätter att spela och förgylla banorna med dina dubbelfattningar och allting. Mina damer och herrar, världens största idrottsman, Björn Borg! Tack. Vilken kille, va? Ja, kan man säga. Duktig. Duktig tennisspel. Mycket bra. Ja, nu är det tyvärr slut på det här sista söndagsöppet special. Men vi är tillbaka, Tina och jag, med söndagsöppet i höst igen i september så kommer vi. Så ha en trevlig sommar nu allihop så ses vi i september helt enkelt. Hej då.